skaffa Tommys alldeles egna mobilhållare på pandai.se. Ni kommer aldrig tro det här. Alltså ni kommer aldrig tro det, mina vänner. Jag vaknade upp i morse av att det knackade på dörren. Och jag öppnade upp den dörren. Okej, ni ser, jag öppnade upp den här. Och så gick jag ut och tänkte, vem är det som knackar? Vem är det som vi pratar om egentligen? Kan ni gissa vem det är som knackade på dörren och ville mig någonting? Skriv i kommentarsfältet. Ni får 3 sekunder på er, okej? All right. Jag måste bara andas nu lite grann. Det här är så sjukt. Okej. Så, jag tror ni gissade rätt. Det var Yumi som knackade på. Men hon sprang snabbt härifrån. Och jag tänkte, varför gjorde hon det för? Men hon lämnade ett meddelande. Och det här glaset med någon form av vätska. Jag tror det är en läsk. Yumi, attack! Wow! Aj! Hej! Okej, det verkar som att vi inte sitter säkert någonstans. Jag tror jag måste börja låsa den här dörren. Team Yumi suger! Okej, där var hon alltså. Hon skrev i alla fall så här: "Hej Tommy, jag vill sätta punkt för vårat prankkrig en gång för alla. Som ett tecken med detta så har jag blandat ordning en jättegod läsk till dig. Hoppas det smakar." Okej, och det är inte riktigt logiskt för att hon sprang just in och attackerade oss. Men vi lär väl lita på henne då. Hon säger att den här läsken är för oss, mina vänner. Så vi tar väl och tar den då och ser efter vad det är. Oh, det är lite grape om den. Vi tar och dricker den nu. Mums, ville bubblan. Jag måste ändå säga det, Yumi är ganska snäll ändå. Kommer över hit och ger honom en massa. Åh nej, vad är det där, min mage? What? Okej, alright. Jag mår inte riktigt bra nu, jag ska gott erkänna det. Usch Tommy, det luktar illa. Var du fiser illa? Åh, jag vet inte riktigt vad det är. Jag börjar känna mig konstig. What? Vänta en sekund nu, vad hände med Feja? Kolla vad hette, wow. Vänta, vad konstigt det står. Och vad konstigt jag går. Har jag blivit en zombie? Vänta, varför blev jag zombie i Bloxburg för? Vänta en sekund nu. Den där drycken Yumi gav mig. Vad var det i den räcka bajsaren egentligen? Okej, vänta nu. Vi tar och läser det där brevet en gång till som har skickat oss. Jag visste det! Om vi zoomar in på höger sida så ser vi att det står jättelitet här. PS, läsken gör dig till en zombie. Och om du inte längre vill vara en zombie måste du byta totalt 3 andra personer för att få motgiftet av OC Team Yumi. Räckas bananer! Okej. Hej mina zombievänner, det verkar som att vi inte har något annat val. Spänn på det säkerhetsbältet, för nu ska vi ut och byta lite grannar. Åh, jag lyckades fånga en person här nere direkt. Du skojar med mig. Jag lyckades fånga den här lilla. Hon kommer inte komma någonstans och livrädd för mig nu. Det betyder att vi kan byta en person direkt. Okay. Vi äter upp den på 3. 1, 2. What, hon försvann. Nej, hon loggade ut. Okej, jag ser ett annat offer här. I wanna eat you, jag vill äta dig. Kom tillbaks här nu. Nej, kom tillbaks, jag vill äta dig. Det luktar så äckligt och zombies gillar när det luktar kött. Nej, kom tillbaks, jag ska äta dig. Kom tillbaks, jag vill äta dig. Hon hoppade ut. Vänta, vi gör så här. Okej, följ med mig, gå hit. Jag vill lura Lena här, kom igen. Här, ställ dig här. Åh, oh, hon ramlade ner också! Hon vart också lurad, mina vänner! Det här är en zombies största dröm! Men nu ska vi inte göra misstaget och vänta på länge. Så nu hoppar vi ner. Och jag ser upp hemma. Okej, vilken tid att förlora. Vi vill inte vara zombie längre, så nu åker vi in till stan och äter upp lite folk. Jag luktar ju som en zombie. Nu drar jag ner till stan för att äta upp lite människor. Jag börjar på pizzerian. Det blir så jättebra. För någon här inne som skulle vilja bli uppätning av mig, säger jag i så fall. Du med fluffiga håret, kom tillbaka, jag ska äta upp dig. Kom hit. Men varför är de snabbare än mig för? Jag gillar inte riktigt det här. De är mycket, mycket snabbare än mig. Du kommer försvinna nu, va? Nej! Okej, vi tar den första bästa här. Den som sitter där skulle kunna äta upp. Okej. Okej, han drog. All right, du gör det här istället. Den här personen istället. Vi tar och äter han. 1, 2, 3. What? Oh, det måste vara riktiga spelare verkar det som jag måste äta upp. Så det kan alltså inte vara NPCs. Det kan inte vara datorstyrda personer. Dock så ser det väldigt gott ut det där. Jag vill inte äta människor, så att jag vill äta en pizza. Okej, strunt samma. Vi gör så här nu. Vi hoppar in i vår fula bil här. Och sen måste vi hitta en riktig människa. Wow, här har vi en person. Men David, jag äter det luktar illa. Okej, jag gillar det jag ser. Vänta nu, är det en hemlig ingång här? Det ser 100% ut som en hemlig ingång. Är det en hemlig ingång? Det var ingen hemlig ingång. Det skulle kunna ha varit det. Vänta, nu fastnar jag här. Okej, vi backar av lite grann. Tack så mycket. All right, då ska... Ytterdörren är öppen. Skojar du med mig? Okej.
Okej, jag tror jag har världens chans att kunna äta upp en... Oh, de har dykat upp här. Vad spännande. All right, fast jag vill inte ha den där maten. Jag vill ha människokött. Vart är du någonstans? Hallå, jag ska bara äta upp dig. Jag ska bara äta upp dig. Jag måste däremot säga att det är väldigt fint inrätt här. De har gjort ett väldigt fint arbete med att göra väldigt hemtrevligt här. Men jag ska framförallt äta upp dig. Vart är du någonstans? Det verkar som att du inte är hemma. Nopp, det är ingen hemma. Oh, jag ser någon som står där borta. Helt seriöst. Men det gäller att vi nu är väldigt noggranna och tänker på hur vi ska attackera den här lilla personen. Står hon med ryggen mot mig så är det perfekt, för då ser hon inte att vi attackerar. Jag är nämligen zombieexpert och jag vet exakt. Man börjar med att stå här, man hoppar ner som en liten sill ner i vattnet, hoppar upp igen som en liten orangutang och sen upp här igen. Sen kan man stå här i vattenbrynet och spana på sitt byte. Där borta ser vi det. Det ser väldigt ståtigt ut med sin fula hatt och sina snygga skor. Okej, och vi har nu chansen att äta upp henne. Det här blir vårt andra byte, mina vänner, men vi måste vara snabba men ändå långsamma. 1, 2 Okej. Jag börjar faktiskt bli mätt. 2 människor på en dag, det är alldeles för mycket. Jag ska äta dig. Hon blir rädd för mig. Nej, varför är hon snabbare än mig fast hon är inte... Okej, sluta bara, vi ska skynda oss. Jag ska äta upp dig. Kom tillbaks nu. Det här är alltså tjejen som bor i det här huset som var inne i förut. Okej, vi ska se. Wow, vänta. Vart tog hon vägen? Åh nej. Okej, jag tror jag hör henne. Jag tror hon står här bakom henne. Okej, hon står där. Wait, skriver hon. Vänta, hon skriver att hon har en idé. Jag kan inte äta upp henne. Okej. Hon kommer göra mig glad, säger hon. Okej, hon har stor tom planschär. Skojar du med mig? Jag är väldigt snygg och fin. Men du fråntar inte faktumet att jag kommer äta upp dig. Skojar du med mig? Här skulle jag äta upp den sista personen och jag blir reconnectad eller disconnectad. What? Livet som zombie är inte alltid så lätt. Okej, jag är tillbaka. Jag lyckas komma in i samma server. Mina vänner, hur sjukt är det där? Det här är jättebra. Jag vet inte om hon är kvar där idag. Hon är ju här. Hon är officiellt här. Vi ska skrämma henne lite först. Hon blir livrädd. Okej, jag kan inte ta mig in därifrån. Men vi ska se, vi kanske kan gå in här typ nu. Det gäller att vi äter, mina vänner, för vi vill inte vara zombies längre. Jag menar, vem vill vara en zombie? Inte jag i alla fall. Nu äter jag upp dig. Okej, nu får jag äntligen göra payback. Nej, inte köket. Massa bullar och grejer. Nej, det är inte det jag ska äta. Jag ska äta henne. Okej, 1, 2, 3. Wow, vänta. Vad var det för någonting? Hon har en hemlig lönngång här. Vart tog hon vägen nu? Det är det sjuka sagt med om. Vänta, vart tog hon vägen? Okej, all right. Jag ville bara äta upp dig. Ursäkta mig, du behöver inte... Där är hon! Okej, äter upp den nu. Va? Jag skulle precis äta upp dig. Om jag är hungrig. Ja, det är hungrig och helst vill jag inte äta dig om jag ska vara ärlig. Jag skulle faktiskt vilja äta de här bullarna. Är det okej om jag äter de här bullarna så länge innan jag äter upp dig? Jag måste ju bli av med den här förbannelsen. Så här kan jag inte se ut längre. Men vi gör kärna mina vänner. Vi tar och äter lite grann. Okej, vi äter lite grann faktiskt. Det gör vi. Nom. Jag gillar det här. Det här är mycket bättre än människa. Tommy, du ska inte tänka på att bryta förbannelsen, tror du? Jo, men då måste jag äta upp henne. Hon är så snäll mot mig. Jag vet inte om jag vill det. Jag tar och äter en korv så länge och funderar på saken. Okej, sådär. Okej, det vi ska göra nu är att äta upp dig. Jajamän, så var vänlig. Skrik inte, för då kan du väcka grannarna. Det är väldigt sent uppe nu. Just det, vi äter det här på 1, 2, 3. Nej, hörni, jag klarar inte av det här. Jag kan inte äta en människa till. Rackat bananer. Så jag tror vi gör så här istället. Jag struntar i det här. Ni får skriva i kommentarsfältet hur ska jag göra för att bryta förbannelsen. Jag vill helt ärligt inte vara en zombie längre, men jag vill heller inte äta upp er, mina följare. Det känns ju väldigt taskigt. Men vem vet, snart kanske jag dyker upp och äter upp just dig in i Roblox. Så håll utkik efter mig, mina vänner!